I det senaste avsnittet av Wahlgrens värld kan man följa Pernilla när hon fått veta att hon ska bli farmor och den stora lyckan över beskedet. I avsnittet får man också följa hennes tankar på bröllopet. Efter en diskussion med två nära vänner så har Pernilla planerat att det ska bli ett bröllop i Pastel och helst på stranden i Marbella. Men när bröllopet ska ske är inte lätt att klura ut. Först och främst hade hon planer på att hon och Christian skulle gifta sig i september, men de planerna fick hon snart lägga på hyllan. Men gud, vi har ju glömt en jätteviktig grej. Oliver får barn i augusti, säger Pernilla som är skeptisk till att hon och framförallt de nyblivna föräldrarna ska vilja resa då. Men kompisen Jennifer rycker in, jag säger så här Pernilla, augusti 2024 då ska Benjamin ha barn och Bianca. Min poäng är bara att 2024 så kan det vara ny barnbarn på gång och Christian kanske får barnbarn, säger hon. Christian får flera barn, frågar Pernilla upprört. Om jag skulle komma till mina barn och säga att jag är med barn skulle de bryta kontakten med mig. I efterhand kan inte Pernilla släppa tanken på vad som skulle ske om hon blev gravid nu. Vilket fruktansvärt dilemma. Man vill ju inte bli gravid vid min ålder, men man vill ju samtidigt inte göra abort.